och tillbaka på vår audition i Göteborg så är eventuellt vår nästa sökande redo. Det var bara allt eller? Jag drar nu. Kan vi köra nu? Strax. Ja, strax. Så jag måste bara få min swag. Ja, hur långt hit är det? Ja, det kan köra. Jag heter Siana Moratovic. Jag är 23 år gammal och kommer ifrån Göteborg. Jag söker till Idol och för att jag tror att jag kan bli Idol 2016. Alltså vinna hela skiten? Alltså man får ju typ inte säga så för att det är jantelag, men jantelagen råder i Sverige, men jag tror att jag kan vinna Idol. Jag har aldrig gillat jantelagen. Jag har alltid tyckt att det är fel att man ska säga till någon att du får inte sticka ut eller du ska vara på ett visst sätt. Och när jag har rappat så har det oftast blivit att man har hört att ja, fast du är bra för att vara tjej. Det är nu dags att kvinnliga hiphopartister börjar dominera i Sverige. Och nu står vi här idag och du ska alldeles strax skriva in och möta den nya Idol-juryn. Ja. Känns det? Det känns fett faktiskt. Det blir jävligt kul att se alla tre ögonen och bara tjo. Siana Novakovic. Jag känner mig peppad nu faktiskt. Det kommer bli riktigt coolt att få träffa Quincy som har arbetat med Lil Wayne, Tupac, The Game bland annat. Så att det kommer vara en mäktig känsla för mig som rappar. Tjena, tjena! Tjena, tjena! Hallå! Hey, nice. Det var en scen här, ja. Exakt. What's up, Siana? Hej, Nicky. Siana. Hej, Fredrik. Siana. Hej, trevligt. Jag ska ta med brillorna så att man kan se mitt ansikte. Fina ögon. Tack, tack. Berätta lite om dig själv då. Jag är en tjej på 23 år som sysslar väldigt mycket med rap och väldigt mycket med R&B. Vilka är de tre bästa rapparna i världen till dig? Alltså, jag gillar ju lite old school back in the days, men om vi ska... Any time period, det spelar ingen roll när. Mos Def. Mos Def, ja. Och så gillar jag Mobb Deep. Mm. Faktiskt, Shook Ones. Just det. Lil Wayne tycker jag faktiskt om. Han är... Jag gjorde en dokumentär om honom. Jag vet. Ja, okej. Ja, han är riktigt fet faktiskt. Mm. Det här känns spännande. Du känns spännande, tycker jag. Mm. Och då vill man gärna veta mer och se mer och förhoppningsvis höra mer. Mm. Så vad är det du ska sjunga för oss idag? Jag tänkte faktiskt... Eller rappa. Jag tänkte faktiskt rappa. Ja. Tänkte jag göra. Och då tänkte jag köra typ lite Feel Myself med Nicky. Ja. Och sen så tänkte jag köra Trap Queen, fast Trap King. Mm. Just det. Ja. Och kanske Bio Drink om jag får bjuda på den drinken sen. Nu låter som att du rabblar upp en meny här med förrätt, huvudrätt och efterrätt. Ja, precis. Ska jag köra igång eller? Ja, gör det. Ja, det är spännande. Why these bitches don't ever be learning, you bitches and never get what I be earning. I'm still getting pledged from a record that's urban and gotta rely on top 40. I am a rap legend, just go ask the kings of rap. I'm the big kahuna, go let them boys know. Just on the song alone, bitches on her fourth flow. Och så Trap Queen. Till huvudet. I'm like, hey, what's up, hello? Since you're pretty as soon as you came in a dough. Married to the money, introduce him to my stove. He my trap king, let him hit the bando. And I get high with my baby. I be in the kitchen cooking pies with my baby. Och så buy you a drink. Till efterrätt. Baby boy, what's your name? Let me talk to you. Let me buy you a drink. I'm ZA. You know me. I'ma buy you a drink. Oh, we. I'ma take you home with me. Oh, nice. Jättebra. Tack så mycket. En sann stjärna. Ja, verkligen. Från sekunden du kom in här så kände man att det här är någonting som vi har väntat på. En dröm för mig, det är att hitta en så här lite urban artist från Sverige och visa dem på världsscenen liksom, och visa att USA att vi har det. Och du har chansen att göra det alltså. Tack så mycket. Jättegrymt. Det värmer alltså, det värmer. Både på sjunga och rappa. Du la din egen stil på båda ställena liksom. Det var jättebra faktiskt. Och han är kräsen på rap. Ja, jag är kräsen på rap. Men det blir tre ja, så du får en guldbiljett. Yep. Tack så jättemycket hörni. Tack så jättemycket. Tack själv. Ja, måste göra det. Oj, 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 oj. Jättebra alltså. Tack så jättemycket hörni. Ses i Stockholm. Ja, ha det bra hörni. Ja, ha det bra. Hej, hej. Wow, that's my cool right there. That's my personal sweet spot right there. Alltså det är helt sjukt. Jag fick tre ja. Vad kommer Quincy liksom? Han bara,
Han bara kollar på mig och jag bara, han har suttit och hängt med Tupac. Han bara, vilka influeras du av? Jag bara, Lil Wayne, har jag gjort en dokumentär av honom? Jag bara, klart du har. Nej, det är jag, vill jag säga. Jag är speechless. Ja, men då säger vi stort grattis och välkommen till Idol.